tom, så tom. Det är så jag känner mig. Saker som jag brukade älska att göra är totalförstörda. Och allt är fucking Thomas Ledins fel. Hur fan kunde du, Thomas? Hur kunde du låta en sån pissfilm skapas? Tidernas sämsta jävla musikal, men story så tunn att den får atomer att se tjocka ut. Allt till tonerna av Thomas Ledins greatest hits, men inte i original. Oh nej, i ännu sämre versioner med sångare som inte kan sjunga för fucking shit. Och trodde ni verkligen ni skulle komma undan med det? Felix recenserar. Hej och välkomna till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den faktiskt bara filmen En del av mitt hjärta. Det var länge sedan jag blev så här frustrerad av att kolla på en film. Och kolla på det här jävla rövsumpet, känns typ som att få en yxa rakt i ansiktet. Jag hade hellre blivit sparkad i magen 1000 gånger än att se den här jävla pissfilmen en gång till. Varenda aspekt av den här filmen är patetisk och jag fattar inte hur någon kan ha sett den och tänkt fan vilken grann film. För det är fan förvånansvärt många som gjort det. Den har till och med fått ganska bra recensioner. Kollar man filmens snittbetyg har den ungefär 3 av 5 och majoriteten av tittarna har gett en 6 av 10 på IMDb när den förtjänar fucking minus 100 000 om inte ännu mindre. Men några av er kanske undrar, vad är det ens för film vi har att göra med? Så illa kan det väl inte vara. Låt oss ta det från början. Thomas Ledin behöver nog ingen vidare introduktion. De flesta i Sverige har hört hans låtar någon gång och han är en mycket folkkär artist. Under sommaren är det ju nästan till omöjligt att undvika Sommaren är kort, eller jag menar Yme Sortrendo som den spanska versionen heter. Japp, det finns på riktigt en spansk version av den låten. Ledin fick med någon jävla knäpp och trodde han skulle slå i Spanien. Yme Sortrendo. Jag tror det gick så där. Om man bortser från det uppenbara snedsteget så har ändå Thomas Ledin en hel del älskade låtar som någon tjomme tänkte skulle bli den perfekta filmen i samma stil som ABBA-musikalen Mamma Mia. Ta några lösryckta låtar, släng ihop dem med en tveksam story och sen kan du ro in cashen. Och ro in cash, det gjorde den. Under 2019 var det den mest sedda svenska filmen på bio med 260 000 biobesökare bara de första veckorna. Men trots en stor budget i svenska mått mätt på 45 miljoner och bra skådespelare som till exempel Jonas Karlsson och Johan Ulveson så blev det en fucking katastrof. Allt känns som ett jävla havsverk där man undrar om det fanns något mått av kvalitetskontroll överhuvudtaget. Vissa bitar av den här filmen vet jag fucking amöber som skulle göra bättre. De nya versionerna av Thomas Ledins låtar spottar också på originalen och då är de redan spottlösa och förkroppsligade till att börja med. Men frågar man Thomas Ledin så var de nya versionerna grymma. 3-4 av sångerna tycker jag är mycket bättre än i original. Vilka tänker du på då? Den här? Lita på mig, jag lovar dig. Eller den här kanske? Eller kanske den här då? Kvar i samma två. Jag skulle ta originalet vilken dag i veckan som helst och jag fucking hatar originalen. En av de värsta aspekterna är dock personen de valt som huvudrollsinnehavare till det här rövmöget. I huvudrollen ser vi ingen mindre än Malin Åkerman som varit med i en hel del amerikanska produktioner då hon till stor del är uppvuxen i Kanada. De valde henne antagligen som ett dragplåster till en internationell publik, men det var ett snedsteg som heter duga. Hon hade så stora problem att säga repliker på svenska att hon behövde en jävla röstcoach. Jämför man hennes skådespel i någon amerikansk produktion med skådespelet i den här filmen är det som natt och dag. You find yourself all alone. Are you threatening me? You fucking right I am. Säg att du skämtar. Fortfarande inte. Åh herregud! Aj, alltså det är inget spektakulärt i det första klippet men hon beter sig i alla fall inte som en programmerad robot. Kollar man i förtexterna till filmen är det också så jävla sjukt att tänka hur många som gått ihop för att producera det här möget. Bland annat Film i Väst, Nordisk Film, TV4, Nordsvensk Filmunderhållning och något som heter Novago Capital. Det låter ju som något jävla inkassoföretag. Anna, jag har fått ett inkassobrev! Var lugn, med Novago Capital så går den onödigt dyra förseningsavgiften direkt till svenska filmproduktioner. Då vill jag nog hellre att ni lägger det i egen ficka faktiskt. För att inte Novago Capital ska stämma oss så måste jag säga att de inte är ett inkassoföretag. De är nästan något ännu värre. Det var de som finansierade Sugi i fjälvetet. Så det är tack vare dem det jävla rövpisset finns. Men ja, ska vi börja kolla på den här filmen kanske så vi får det överstökat. Nej, alltså,
en sekund in och det gör redan ont ända in i själen. Vi är på gång. Vi får träffa huvudkaraktären Isabella, som såklart är en referens till din låten Sensuella Isabella. Sensuella Isabella. Så finurligt av dem. Det skulle vara lite skoj, men fan vad det bara blir lökigt. Och sen vet jag vad det här leder till och... Sensuella Isabella. Åh nej, tack. Sensuella Isabella iförd Lucia-kläder sätter sig på sin flakmoppe och börjar sjunga. Och det är så fucking pissigt mixat. Hennes röst kommer ju knappt fram och det instrumentala låter ju som något från en fattig karaokebar. Men det är inte bara musiken som är illa här. Seriöst, vad fan var det där? Jag gillar också att klippan stolt sätter in sitt namn som att japp, det var jag som skapade cancern du precis bevittnade. En annan flakmoppe joinar Isabella. Faktum är att den här filmen har någon riktigt konstig fascination med flakmoppar. Det är med så jävla många scener och jag fattar verkligen inte varför. De har till och med lagt in ett Fast and the Furious-liknande sketstunt mellan två flakmoppar i den här scenen. Det kan ju vara att någon från flakmoppelobbyn som betalade dyra pengar för att få flakmoppar att se coola ut. De lyckades inte riktigt. Gänget är på väg till en repetition inför en Lucia-konsert som dock bara är en front för att ha en sjuhelvetes spritfest. Jävlar vilken låda med sprit, där har ju verkligen hela klassen gått ihop. Det är ändå fint att se. När festen väl är igång får vi reda på att Sensuella Isabella är intresserad av en kille som heter Simon. Och det här är introduktionen vi får till honom. Åh, jag måste lägga in en rejäl stöd så att det händer någonting. Ja, undrar om det där var dubbat kanske. Faktum är att majoriteten av den här filmen är dubbad och det ser alltid fruktansvärt ut. Alltså det är som att de inte ens försökt synka det. Simon är intresserad av Isabella tillbaka, men inte så bra på att sätta ord på sina känslor. Så han tar hjälp av sin polare Edvin för att skriva poetiska sms till Isabella. Som såklart bara är Thomas Ledin textrader. I natt är jag din, i natt är du min, och ingen ska få ta natten ifrån oss. Ja, jo, som om den textraden skulle få någon på fall. Ja, men på riktigt. Så ja, det går tydligen hem ändå. De hånglar och sjunger lite Thomas Ledin, Sveriges vanligaste förspel right there. Men då plötsligt en twist. Här tänkte jag då att filmen kanske skulle vara lite annorlunda och göra fler såna här oväntade twister. Men det här är första och sista gången som den gör ens någonting lite intressant. Skolan börjar brinna, men Isabella blir räddad av någon och hamnar på sjukhus. Men luktar de fortfarande rök? Så där kan ju sitta i flera dagar så att det... Ja, fast brandrök och cigarettlukt luktar väldigt olika, så mamman borde reagera på det här, men ja, kul skämt ni fick in, grabbar. Tydligen ska Simon flytta till Manhattan ett tag, och därför blir det inget mellan honom och Isabella. Och vi klipper sen till 18 år senare i Stockholm. Isabella jobbar nu på kontor tillsammans med Per Andersson, som spelar den inte alls uttröttade bästa vän som är gay-klischén. Regissören Edvard af Sillén påstår i en intervju att han faktiskt gör något annorlunda här och att det inte bara är den klischén. Hej, tjockis. Vad det där annorlunda är, det vet du fan alltså. De har lite tokigt datingbanter om att Per Andersson bara dejtar killar som håller på med racketsport. Och typ det enda det mynnar ut i är att vi får ett par scener där Per Andersson är svettig och pratar i telefon. Åh, min favorit! Hur visste ni? Tydligen går någon pågående affär på det här ospecificerade företaget väldigt trögt. Och Isabella tar på sig ansvaret och ro hem det. Du kan ha allt klart till klockan ett. Du kan lita på mig. Nej, spela upp det. Du kan lita på mig. Sådana här musikaler borde ju fucking förbjudas. Dessutom, ha allt färdigt till klockan ett. Här blir det väldigt dumt beroende på hur de menar. För direkt efter det här är hon och tränar. Så vilket klockan ett menar de? Klockan ett samma dag, klockan ett imorgon, klockan ett på natten, klockan ett någon annan ospecificerad dag. Alltså, det kunde gjorts lite tydligare kanske. De har dessutom jobbat på affären i ett halvår och hon ska bara fixa det över en natt. Alla har haft den där affären på sitt bord till och från ett halvår. Ja, det känns ju väldigt roligt. Dubbningen när de tränar är också fruktansvärd. Alla har haft den där affären på sitt bord till och från ett halvår. Och speciellt Per skratt här. Alltså det är ju patetiskt. De sa ju uppenbarligen någonting på plats. Sov ljudteknikerna eller vad fan har hänt? Hon sitter sen på kvällen med Tegnerius-affären. Ja, men den är fucking särskriven. Tydligen ska de utföra en fusion av flera aktiebolag och texten beskriver bara vad det är. Hela texten är dessutom tagen direkt från Bolagsverkets hemsida. Verkligen ord för ord. De kunde ju lika gärna blurra texten om den ska vara så här tafflig. Det visar ju inget annat än att hon är kass på sitt jobb eller att de som gjort möget inte tar filmen på allvar överhuvudtaget. Jag bara kopierar in texten från Bolagsverkets hemsida. Vem fan kommer märka det?
Mitt i den här biten med Tegnerius-affären har de också med en scen med Isabellas granne spelad av Björn Gustafsson. Hans katt är försvunnen slash död och Isabella hjälper honom. Nice ändå att han är med, men det är jävligt oklart vad syftet är och varför den ser med i filmen. För det enda det leder till är att Isabella ger honom en ny katt i slutet av filmen. På riktigt, det är allt. Ska det föreställa karaktärsutveckling? I så fall karaktärsutveckling från vad? Hon gick från att vara en person som inte ger katter till grannar till att göra det. Eller vad fan har de tänkt? I alla fall, på mötet dagen efter förklarar hon vad en fusion är. Egentligen, varför ens förklara det? Både i dokumentet hon skrev och i den här presentationen. Jag menar, de som jobbar med detta, de ska ju redan veta det. Och affären är ju redan långt gången, så alla parter måste ju vara väl medvetna om vad det handlar om. Fast vänta, jag antar att det är bara med för att förklara för tittaren. Och det är ju riktigt bra manuskrivande. Mötet är rövtråkigt, så hon sätter igång ett sångnummer istället som är fucking smärtsamt. Har inte vi gått och tittat? Du kan lita på mig! Visst, dansarna är ändå ganska bra och man ser att de har lagt mycket tid på koreografin. Men när man ser vad fan de har lagt krutet på, alltså... Jag luften är full av frågetecken. Ångest. Så jävla mycket ångest. Det är också tydligt att både Johan Reborg och Malin Åkerman inte är några dansare eller sångare direkt. Vart tog alla hjältar vägen? Det är inget fel på det, va? Men man kanske inte ska vara med i en musikal då. Och jag menar, Malin Åkerman gör knappast upp för dem med sitt skådespel mellan låtarna. Så varför de valde henne till rollen är oerhört oklart. Det var ju kanske för att hon redan är ett namn i Hollywood. Men jag tror inte det gynnade filmen så jävla mycket. Men hon har varit med i några avsnitt av Billions, vem fan bryr sig? Efter att affären gått igenom blir hon ledig ett tag och åker till den fiktiva byn Glimmerby för att fira sin pappas födelsedag. På stationen träffar Isabella Molly som hon gick i skolan tillsammans med. Och här kommer en av de vidrigaste dialogerna där de försökt få in Thomas Ledin-texter. Bara titta på detta och ha spypåsen redo. Vad gör du nu för tiden? Ja, jag vet. Men varför hör du aldrig av dig? Det var alldeles för länge sedan vi sågs. Alltså, det ska väl vara lite tongue-in-cheek, men man mår ju fan piss av att titta på det. Molly ska tydligen gifta sig med hennes barndomskärlek Simon och Isabella blir lite chockad. Det blev ju aldrig något mellan oss. Nej, det blev inte. Jag åkte till Stockholm innan han kom hem från New York. Men du åkte till Stockholm innan han kom hem från New York. Okej, lade ni märka en grej i bakgrunden här? Det var någon som sprang förbi. Det här är ett perfekt tillfälle att prata om den här filmens konstiga användning av statister. De ligger in random folk som går förbi i bakgrunden lite överallt. Och visst, det är ju det en statist är. Men här syns det så jävla tydligt att de bara fått en förutbestämd rutt de ska gå. Och det blir så sjukt stilt. Det blir som allra tydligast här, där en snubbe fucking stannar eftersom att han tror att han inte är med i bild längre. Det är fucking patetiskt, det är lågstadienivå för fan. Isabella säger hej då till Molly och vi får ett montage med en Thomas Ledin-låt som jag aldrig hört och inte vill höra heller. Tillsammans med en massa flashbacks till Isabellas tid i Glimmerby skola. Mina minnen seglar ut på det hav. Det här skulle vara med för att visa vilken connection Isabella har till den här byn och bla bla bla. Men det enda det gjorde med mig var att jag kollade mer på klockan än det som hände i bild. Och ja, nu har jag ingen klocka på mig. Men jag lovar, jag hade det när jag kollade. Efter det kommer hon hem till sin pappa och han berättar direkt att han blivit varslad från sitt jobb på den lokala fabriken. Fick du någon förklaring varför det ska läggas ner? Ursäkta? Förklaring? Förklaring? Ja, den där röstcoachen gjorde inte sitt jobb riktigt. Vi får reda på att Isabellas mamma tydligen dött. Delar av syftet med det är kanske att Isabellas pappa ska vara allmänt bitter och kunna träffa någon ny i storyn. Men utöver det, noll. Det fanns inte heller någon indikation på att hon var sjuk tidigare. Så det här som ska vara dramatiskt blir mest en axelryckning som man glömmer bort lika snabbt. Hon sjunger också på Thomas Ledins begravningsbanger Den älskade sömn. Från albumet Sånger och älskar till. För nekrofiler då, eller va? Molly bjuder in Isabella på picknick med det gamla gänget. Och väl där råkar hon sparka en fotboll i ansiktet på Molly och tappa sin sko. Ja, tokigt. Och vi får en stel bit när hon träffar Simon igen för första gången på 18 år. Edvin, hej! Hej! Kul att se. Det var som fan. Alltså det är så jävla inövat att han ställer sig upp. Det är för fan skolpjäsnivå. Ovanpå det där får vi en av de vidrigaste dubbningarna på den här polisen. Steffe, polis. Wow, det var oväntat. Vadå, det gick ju aldrig att bevisa att det var jag som rånade glassbilen. Mm, och det var ju verkligen värt det för det där skämtet också. Som om inte det där vore nog så startar ett långt sångnummer där Molly sjunger om när hon och Simon blir tillsammans. Jag hade inga drömmar, ingen önskan inom mig. Visst är hon härlig?
Det finns så jävla mycket vidare att kommentera här så jag vet inte ens var jag ska börja. 1. Återigen är musiken rövdåligt mixad. Sången låter som att den spelades in i ett annat universum och autotunen jobbar på högvarv. 2. De slänger in den här helt onödiga repliken från polisnubben. Visst är hon härlig. Visst vill man dö lite? 3. Simons tokiga min när Molly drar i hans krage. 4. Allt är filmat som om det vore en jävla reklamfilm för svensk sommar eller något. Så vidrigt plastig estetik över hela numret. Det känns som att man kollar på den officiella musikvideon till Du gamla, du fria och inte ett musikalnummer. Och 5. Den här snabba utzoomningen efter numret är så sjukt konstig. De står ju typ helt felcentrerat. Alltså vad fan tänkte de? Efter den där cancern kommer Jonas Karlsson, eller ja, Edvin, alltså killen som skrev Simons kärleks-sms när de var små, med skon Isabella tappade när hon sparkade bollen. Åh, det är ju typ som i Askungen. Jag vet inte, det är kanske något sånt piss de har tänkt. Bor du kvar i samma tvåa? Vad jobbar du med? Åh! Bor du kvar i samma tvåa? Vad jobbar du med? Det känns ändå som att skådespelarna själva cringear lite när de säger detta. Edvin är tydligen ekonomichef på fabriken som lagts ner och droppar den här bomben. Nu är någon högt uppe på Tegnerius som har tryckt på knappen och då blir vi manglade. Åh nej, inte Tegnerius, affären! Isabella inser snabbt att det är hon som är skyldig till att hennes pappa blivit varslad. Därför ber hon Per Anderssons karaktär kolla upp något sätt att komma runt det och rädda byn. Så ja, han fyller väl pyttelite mer syfte än att bara vara svettig och prata i telefon. Men inte mycket mer alltså. För att fördriva tiden lite medan hon väntar kör Isabella runt på sin flakmoped och de börjar sjunga på En del av mitt hjärta riktigt krystat och stelt. Du ska veta att jag saknar dig. Skärp dig nu, Isabella. Ja, skärp dig för helvete. Väldigt oklart vad den här scenen fyllde för syfte. Jag var väl bara med för att få in lite mer härlig flakmoped i filmen. Ja, och det ville vi ju alla ha med mer av. Isabella försöker få sin pappa på andra tankar nu när han är ensam och inte har något jobb att gå till. Så hon föreslår en filmklubb där han kanske kan träffa någon ny. Och de drar en referens till en av Thomas Ledins sonkigaste låtar. Du kommer väl ihåg när filmen var från Hollywood? Vi snackar alltså om den här låten. Att Thomas Ledin inte spärrades in för brott mot mänskligheten efter att den låten gjorts, det är fan ett under. Tydligen har Molly och Simon en cykelaffär tillsammans. Det är dock bara med för att de ska kunna få lite härlig produktplacering för Bianchi-cyklar. När jag kollar på den här Thomas Ledin-filmen blir jag så jävla sugen på att köpa en cykel för 62 000. Jag fattar inte varför. Isabella hälsar på i butiken och när Simon berättar att Molly aldrig vill ut och dyka med honom tar Isabella sin chans och följer med honom på en dyktur till en grotta för att vinna lite poäng hos honom. Sensuella Isabella. Ja, det var kul att det rimmar. Jag var väl inte värsta superpoeten. Gillar ändå hur det där är en självdiss både till karaktären och till Thomas Ledin. Han skriver massa fina sms. Jo, kanske det. Men alltså, egentligen, varför rättar inte Simon den här? Det har ju gått många år sedan han skrev den där smsen och han borde ju fått något mått av distans till dem. Men hade han sagt något hade ju filmen varit över mycket snabbare. Och så bra kan vi ju inte ha det. Efter att de dykt ser de en skåpbil som tillhör Edvin och Simon berättar att Edvin brukar köra runt med den i smyg. Här ska man tro att Edvin har någon riktigt hemsk hemlighet som att han är yxmördare, kidnappar barn eller jobbar på Novago Capital. Men vad det faktiskt är, det kan ni aldrig gissa. Han är buktalare. Seriöst, va? Min bästa gissning till varför det här är med i filmen är för att John Howdy, som är väldigt god vän med Thomas Ledin, håller på med buktaleri. Men det känns som en jävligt tunn anledning och i min research hittar jag inte särskilt mycket. Isabella sticker i alla fall för att hälsa på Edvin på fabriken som ska läggas ner bara för att säga det här. Jag tror jag är fortfarande kär i Simon. Ja, ja. Varför berättar hon det för honom? Förlåt, jag kanske inte ska babbla med dig om det här. Ja, nej, kanske inte. För självklart är ju Edvin intresserad av Isabella och tror nu att det är kört. Vilket triangeldrama. Eller, det blir typ ett rektangeldrama för det är 4 personer involverade. Isabella sticker från kontoret lika snabbt som hon kom dit och Edvin ställer sig och sjunger. Det fanns så mycket kvar att säga, men hon bara gick. Vad fan var det? Var det ens lönt att ha med? Det där måste ju vara tidernas kortaste musikalnummer. Någon dag senare råkar Isabella träffa Edvin när han är iväg och buktalar i hemlighet med sin Thomas Ledin-docka och hon konfronterar honom. Morsan tål inte buktalare. Pappa höll på en gång i tiden.
Sen började han supa och blev våldsam och stack från oss när jag var nio. Men alltså, om man åker runt till random pubbar och buktalar så kan det ju inte vara så jävla hemligt. Jag menar bara kolla hur många vittnen det är här. Mamman borde ju höra talas om det på något sätt, men nej. Jag vill bara säga att jag tyckte att du var så grymt rolig ikväll. Tack, tack snälla. Nej, vänta, vänta. Får han groupies som buktalare? Alltså, så jävla bra föreställning. Vill du hänga med hem till mig? Ja, visst. Nej, nej, alltså jag pratar med docka. Edvin dissar fansen och hänger med Isabella istället. Om jag inte satt här och blockerar dig från dina fans, vad skulle du göra då? Just nu. Mamma tittar stan. Just nu vill jag leva. Ja, vad skulle du göra? Jaha, okej. Väldigt oklart varför det här sångnumret ens är med. De kände väl att de var tvungna att trycka in den på något sätt i och med att det är en av Thomas Ledins mest kända låtar. Men ja, jag tror vi hade klart oss rätt bra utan det också. Edvin visar sen sin dockverkstad för Isabella som lovar att hålla det hela hemligt. Samtidigt, i en annan del av storyn, så har Isabellas pappa gått på den där filmklubben och träffat någon ny som han sjunger den där Hollywood-låten tillsammans med. Alltså det där måste ju vara en av tidernas störigaste melodier. Ja, håll käften, Thomas. Det vill säga att personen pappan bjudit hem är Isabellas rektor som ledde det där Lucia-tåget de skulle ha i början. Och hon är också Edvins mamma tydligen. Okej, så rektorn har inte åldrats alls på 18 år. Jag menar, de fick ju det rätt med mamman innan. Så kunde de gjort med fler karaktärer. Typ alla. Isabella blir lite irriterad på att det är just rektorn pappan har träffat. Men det hinner vi inte tänka på så länge. För nu är det dags för Simons svensexa. Och av någon anledning är Isabella inbjuden till den. Det måste också vara en av tidernas konstigaste svensexor. I och för sig, jag har inte varit på någon så jag vet inte. Men brukar man sälja tunnbrödsrullar och käka sin första tomat? Din första tomat! Alltså, what the fuck? Tänk att gå ett helt liv utan att någonsin smaka tomat. Jag menar, är det ens möjligt? Här spricker ju den benhårda realismen de försökt bygga upp hittills i filmen. Jag är besviken. Polisen från tidigare är också med och kommer dit i polisbilen. Det verkar också som att han kör runt med den under svensexan. Ska man köra full får man göra det med polisbil. För jag menar, vilken bil ska de jaga oss med? Svensexan avslutas sen på en bar. 8 glas med piss, tack! Sensuella Isabella. Åh, nej. Här har vi då anledningen till varför Isabella är inbjuden till svensexan. Det här är, utan tvekan, den värsta jävla biten i filmen. Dels för att sångnumret är helt uncalled for, och dels för att den här låten har en av Thomas Ledins sämsta jävla texter. När kärlekstelefonen ringer. Ursäkta mig, men vad fan är en kärlekstelefon? Vad exakt är erotiskt med det här? Alltså, hur fan ser dina sufflier ut, Thomas? Dessutom... Det är för sent att avbeställa. Det låter inte jättebra kanske. Så om någon mot all förmodan skulle ångra sig när de ser Thomas erotiska soufflé, ja, då går det inte. Ursäkta, jag ska bara viska en liten grej. Får man förföra? Ja, det var artigt att fråga, men jag är mätt på Thomas erotiska soufflé, så det får räcka. Liksom, vad fan är det här för jävla skittext? Men ja, själva dansnumret är också så fucking zonkigt. Allt ska vara så jävla sexigt inom de största citationstecken du sett i ditt liv. Alltså varför? Och liksom bjöd de in Isabella till den här svensexan för att få sjunga den här låten för henne. Du, kolla vad vi har övat in. Eller va? Mitt i dansnumret så trillar Simon och slår sig riktigt illa. Men sen bara fortsätter han som om ingenting har hänt. Fast efter sångnumret är han skadad så in i helvete. Alltså, kan ni vara åtminstone lite konsekventa? Isabella tar i alla fall hand om Simons allvarliga skada och de bondar och sjunger lite mer. Du ska veta att jag saknar dig. Men nej, alltså, även den här scenen gör bara så jävla ont i hela kroppen. Hela sångnumret kulminerar i en kyss, men då en twist. Det var inte jag som räddade dig. Va? Wow, undrar vem det kan ha varit då? Det är ju såklart Edvin, det fattar vem som helst. Så ja, Simon är nu totalförstörd för Isabella. Glöm allt jag sa. Alltså, varför är det så viktigt för henne att Simon skulle ha räddat henne? Det kan ju vara hennes idealiserade bild av honom som krossas, men det känns ju så jävla tvärt och konstigt. Hon går liksom från att vara dödsförälskad till att känna noll på en sekund. Alltså, what the fuck? Det stannar mellan oss. Så ja, hela svensexan såg det som hände.
Men ska det på riktigt föreställa att de har stått i fönstret och glott genom hela sångnumret? Jag menar, de borde ju ha märkt det efter ett tag. Och hur råkade kåken ploppa av? Nej, det är för mycket fucking dumt i den här scenen, vi bara går vidare. Till slut får vi en payoff på biten med Per Andersson som har hittat ett kryphål som kan rädda fabriken. Isabella går till Edvin för att berätta det, tror man, men hon pratar bara om Simon. Efter lite om och men kommer det fram att det var Edvin som räddade henne från eldsvådan i skolan. Jag är ju ingen är förvånad. Och anledningen till att han inte berättade om det var för att hans mamma inte hade gillat att han var med på den hemliga spritfesten. Ja, de skiljs åt som ovänner, ni vet, en timme in i filmen bullshit. Och efter det käkar Isabella middag med sin pappa och Edvins mamma. Hur kan du tro att ni passar ihop? Hon har ju massa sidor som du inte känner till. Okej, lugna ner dig lite Johan Ulfusson. Alltså det här är så fucking konstigt att göra inför sin dotter. Eller ja, inför vem som helst egentligen. Om Edvin kom hem och styrde och ställde så här så skulle jag ju säga fram på skarpen. Så hade han varit där hade de bonkat sketan och han hade bara fått ta det. Du har inte lika bra koll på Edvin som du tror. Du tror att hela stugan är förfallen. Ja men lägg av, så fucking dumt. Edvin blev förbannad för att Isabella berättade om dockverkstan och efter mycket om och men som inte är så intressant erkänner Isabella också att det var hennes fel att fabriken stängde ner. Men att hon har en lösning. Så. Hallå? Ja, jag vet, visst är det kul. Han skickar ut ett mejl och en hundradel av en sekund senare så ringer telefonen. Ja, jo, som om. Men frågan är ju om det är en vanlig telefon eller en kärlekstelefon. Det vet vi inte. Så ja, fabriken är räddad plötsligt och alla är överlyckliga. Men Molly har samtidigt som allt det här rabaldret ändrat sig och vill inte gifta sig längre. Men det löser de såklart genom ett vidrigt musiknummer. Hon är flickan som gör allt för att göra mig lycklig. Hon är en kille, han gör allt för att göra mig lycklig. Nej, det typiska klischén med vatten som sprutar och nej, fuck det här jävla skitscenen. Ni kan ju se den själva så kan ni se hur jävla pisten är, jag pallar inte mer. Så Molly ändrar sig och vill gifta sig igen och Edvin berättar att det var han som skrev alla sms'en från Simon. Innan det hinner leda till något dock så blir de avbrutna av att Edvins mamma ska spränga dockverkstan. Det här är på riktigt en grej som händer i den här filmen. Men tack vare ett kort pep-talk. Åh, vad jag känner mig dum. Med betoning på kort så blir alla vänner igen och sjunger Sommaren är kort. Alltså den här scenen känns som någon jävla reklam för typ Circle K eller Pressbyrån. Dessutom, att Johan Ulfusson har sandaler av plast i den här scenen är så jävla snygg worldbuilding. Mina skor har precis pajat, jag kan inte träffa Greta utan skor. Nej, jag är mållös alltså. Det är genialiskt. Inte ett moln, så långt ögat kan nå. Jo, där är ett moln där. Ett äckligt sångnummer på stranden var tydligen allt Edvin behövde för att vara bekväm nog och droppa att han varit kär i Isabella. Och Isabella inser typ att hon är intresserad tillbaka, men innan de hinner göra något av det så är det dags för bröllopet. Per Andersson är bjuden som Isabellas plus one och hans present till brudparet är ett PlayStation 4 komplett med Fortnite. Det är så fint, man blir ju fan tårögd. Thomas Ledin gör också ett litet cameo i den här delen av filmen som en vaktmästare. Tänk vilken hemsk värld utan Thomas Ledin. Jag vill knappt tänka på det. Under bröllopet tar Edvin upp all uppmärksamhet genom att erkänna sin kärlek till Isabella inför alla. Hon säger typ, ja jo, jag gillar dig också och sånt. Och sen bonkar de sketan och sjunger lite Thomas Ledin. Slut. Så det där var Thomas Ledin the movie, eller ja, en del av mitt hjärta. Det här är troligtvis den mest misslyckade svenska storproduktionen jag sett någonsin. Allt från manus till ljud havererar och det fanns fler fel än vad som någonsin skulle få plats i den här recensionen. Det känns verkligen som att de bara försökt trycka in Thomas Ledin i Mamma Mia-mallen och sket lite i vad som kom ut på andra sidan. För det skulle ju sälja som smör oavsett vad, så vem bryr sig? Filmens värsta bit är ändå den fruktansvärda dubbningen. Den får då kännas som att man kollar på världens längsta Vanish-reklam eller någonting. Det ska tydligen finnas en version dubbad till engelska också, så den är väl antagligen ännu värre. Jag har inte fått tag i den och jag vet inte om jag vill få tag i den. Det finns också så mycket oklara, konstiga bitar som Edvins buktaleri, den här med grannens katt och sångnumret som var i 2 sekunder. Då kunde lika gärna skippa det tillför ju fucking noll till filmen.
Malin Åkerman är också troligtvis bland de sämsta skådespelarna de kunde valt till detta. Hon är så jävla stel genom hela filmen och hennes roll hade krävt någon mycket mer energisk och sympatisk för att man skulle bry sig överhuvudtaget. Nej, alltså jag vill fan inte lägga mer tid på det här jävla möget nu. Den här filmen är pinsam för alla involverade, men Jonas Karlsson har ju en halvdrucken öl på sin synt här, så filmen får 10 av 10. Nej, men håll käften, Thomas Ledin. Okej, här är en grej som jag inte fick in i recensionen men som jag ändå vill nämna väldigt gärna. Det finns en låt av Thomas Ledin som heter Du har verkligen rätt Agneta och det är fan en av hans allra sämsta. Du har verkligen rätt Agneta. Ja, så det var allt. Hej då!